Hej och välkomna till Torrevieja Centrum. Idag ska ni få se på en markplanslägenhet, så följ med in. Vi kommer direkt in i hallen och har här in första sovrummet med utgång till en liten ljusgård. Därefter så har vi badrummet. Och efter det andra sovrummet. Och till sist så har vi vardagsrummet, matplatsen och köket med utgång till balkongen. Så söker du en centralt belägen bostad med närhet till det mesta så kan det här verkligen vara någonting för dig. Kontakta mig hos Scandiamäklarna. Välkommen hem!